Ja, vad ska man säga? Sitter och kollar på er stream som ni streamade igår. Där ni verkar vara lite... ni flörtade rätt mycket med varandra, tyckte jag. Om man får lov att säga sanningen då. Det var mer än jag sa det. Det var några till som skrev till mig privat och frågade vad som hade hänt och sånt. Och där sa jag sanningen. Och sen att du försöker gå tillbaka till mig igen. Det så funkar inte. Det funkar inte så. Det är därför jag tog bort det och tagit bort det på en anledning. På Messenger. Och visade det på sitt snap också. Det funkar inte så. Man går inte tillbaka till det när man har bråkat. Det gör man faktiskt inte. Sen att det är din värld. Fine. Det är inte mina problem. Men du ska inte prova komma tillbaka till mig igen och tro att allt är som vanligt här igen. När jag har sagt det flera gånger att nej. Jag har jättat många chanser och sen jag bara, och någonting måste du få ta konsekvenser själv. Så är det bara. Och sen att du som sagt går in och kollar på min stream. Skriver massa konstiga saker där inne. Det är, det är inte heller okej. Okay. Så att jag faktiskt tänker efter att det kommer inte bli en timme med mig där längre. Över livet. Nej, det kommer inte bli så över om du vill om nu så mycket. Jag har gett upp dig. Du går bakom min rygg. Gå till den ex och berätta vad jag gör och sånt skit och sen har jag själv rykten efter sen att si så gjorde Johan, så jag bla bla hela vidare. Så nej, så det är fine, det är, nej. Jag har gett upp på dig. Så du får hitta en annan partner så här på. Så jag hoppas att du håller in sig själv vad du har gjort. Du har krossat en av mitt hjärta. Och ja, vad ska man säga? Det är bara läs och glöd ut, så är det bra. Det är allvarligt. Ja. Men ja, det här blev väl, hoppas jag, den sista videon. Den sista videon spelar in för nu. För att jag vill inte spela med. Jag kommer inte lägga ner energi på detta längre. Jag ger upp. Och visan kommer finnas kvar på YouTube ändå. Men jag ger upp. Allt ändå. Med det som hänt sånt här. Så att, fine. Jag hoppas du förstår inläget själv. Och gå tillbaka och tänkte, det här var kanske själv bra eller sagt av mig själv heller. Eller så ska man kanske inte gjort till Johan heller. Så det är sånt du behöver gå och tänka på, säger jag bara. Men jag säger att, kan säga lycka till förhållande. Med din nya kille du får eller du får. Säg det bara. Så jag hoppas inte ni bråkar som vi har bråkat. Hoppas inte du är lika otrygg mot honom som mot mig heller. För att du har varit tillsammans med hela världen. Och det är det som är roligt också. Du har varit tillsammans från Sverige och hela Europa. Hela världen. Så att ja. Ah, ja. Men lycka till. Så var inte otrogen flera gånger med din kille. Din nya kille. Så ja. Hej då.